Jo, det finns ett uttryck som vi som får ha sex som vi använder med halva inne. Känner du till? Nej. Det här är, människor som behöver hjälp. De behöver stöd. Mm, absolut. Har du barn? Om jag har barn? Nej. Men vad är det för namn du har på Ann? Jaha, har du tänkt på dem? Nej, det är liksom namn på barn som jag borde ha. Kan man tycka liksom. Kunde haft.